Dag 45. 5 ord per dag. Lyssna och se efter. Öva uttalet. Obestämd form singular. En klocka. Bestämd form singular. Klockan. Obestämd form plural. Klockor. Bestämd form plural. Klockorna. En strumpa, strumpan, strumpor, strumporna. En strumpa, strumpan, strumpor, strumporna. En rock, rocken, rockar, rockarna. En rock, rocken, rockar, rockarna. En sko, skon, skor, skorna. En sko, skon, skor, skorna. En t-shirt, t-shirten, t-shirts, t-shirtsen. En t-shirt, t-shirten, t-shirts, t-shirtsen. Du kan lära dig 800 ord på 160 dagar med 5 ord per dag. A1-nivån i språk är 800 ord. Prenumerera och lär dig svenska varje dag.